Och nu välkommen hit, Lennart. Tack. Aktuell på, med toppet på Malmöoperan. Mm. Du, jag tänkte börja med sömnen. Jag var lite inne på det när man jobbar kväll. Mm. Blir du väldigt trött eller tar det ett tag för dig att varva ner? Ja, nej, det, ja, det tar väl ett tag. Det gör det ju. Men jag har inte några större problem att sova. Nej, utan du, med tanke på att du steppar dessutom, så vi ska komma in på det lite senare så att det kanske blir extra trött i kroppen. Vad handlar Tophead om? Ja, det, alltså, det bygger på en film från 1935 med Fred Astaire och Ginger Rogers. Så det är en kärlekshistoria, en förväxlingskomedi. En screwball-komedi som det hette på den tiden när man gjorde sådana filmer. Det är ett kärlekspar. Man har den här musiken i bakgrunden, ja, det är så härligt. Ja, det är fantastiskt. Men hur var det för dig då? Att, om du har ju din roll i den här, vad är den? Ja, jag är då huvudrollen då, Sindre Postholms manager. Mm. Och så är jag gift med Pia Johansson. Just det. Pia Johansson är med i Johannes Brost bland annat. Just det. Vad skulle du säga, alltså, den här rollen då, du skulle ju då, jag tänker på dig liksom från Pistvakt och sen så nu på Malmöoperan och Stepp. Ja. Och så ung. Alltså han steppar egentligen inte riktigt den här. Fast du ville det. Ja, jag tjatar mig till den här steppen. Hur kom det sig att Roine Söderlund som är koreograf? Och han är underbar. Ja, han är fantastisk koreograf. Och nej, jag hade ju sett Dan Ekborg steppa i Chicago, så tänkte jag då måste väl jag också få steppa, tyckte jag. Var det svårt, tycker du? Jag tycker du ser väldigt koncentrerad ut på de här bilderna. Ja, just det. Jo, det där är det där gjorde vi som en liten grej där nere. Ja. Men var det svårt? Det är jättesvårt att steppa. Ja, gud. Mm. Det kan ju bli svårt som helst. Men man kan ju läsa lite grann. Ja. Sjunger du samtidigt som du steppar? Nej, det gör jag inte. Tack och lov. Ja, det kanske var en utmaning nog. Men jag skulle gärna vilja se lite stepp. Skulle du det? Ja, alltså, men du kan ju steppa du också. Nej, jag och sen kommer Blossom senare. Hon kan ju steppa också. Ja, men vi kan väl ta några steg. Okej, okay. Ja, visst. Ja, det var länge sedan. Jag var ju 15 när jag steppade. Ja. Det var ju Lasse Kühlers dansskola. Exakt, Lasse Kühlers gänget var med. Ja, vad gör vi nu då? Ja, vi gör en liten enkel time step då. Då visar du först då. Ja, då börjar man sådär. Så tar du med händerna så här lite också. Alltså det här. Och så ett litet leende. Och så ska man le. Jag tycker vi kan vara med i den här sammen, va? Se till om ni behöver någon som hoppar in där. Oj, du rasar brallen av. Alltså, tack. Det där var ärligt. Nu kände jag att jag liksom var typ 15 igen. Vad underbart. Ja, men det var härligt med det där. Man blir lite varm, inte bara för att jag stickar tröja på mig. Men det är bra träning också. Det är jättebra träning är det ju. Tränar du mycket annars? Jag tänkte om jag kommer in på träningen. För det är ändå fysiskt. Ja, jag försöker hålla igång lite på gym och cyklar och simmar och så. Men just när man får en förfrågan till sån här roll, du har gjort väldigt många andra typer av roller som vi sett dig tidigare i. Det här är kanske inte det som du har gjort jätte... Nej, det är första gången jag är med. Vad kände du när du fick den frågan? Vad tänkte du då? Ja, lite nervöst så där och sjunga med stor orkester och inte med Pistvakt-gäng. Nej, precis. Det här är liksom klassisk orkester och sådär. Var det svårare än vad du trodde? Eller? Nej, det tycker jag. Alltså, det har varit väldigt lustfyllt alltihop av oerhört roligt projekt. Lite mer smak kanske till och med. Ja, jo då. Men det här var ju inte ett självklart val för dig från början när du skulle börja din yrkes... bana väl att komma in på skådespeleri och så var det. Ja, nej, du menar från när jag var ung. Ja, från grunden. Du var väl lite mer ingenjörskille? Nej, ganska, ja, praktiskt det var jag. Fast det var väl nog, ja, jag visste inte riktigt vad jag ville göra. Liksom. Vad var det som fick dig in på den här banan då? Ja, jag höll på lite under gymnasietiden med en gymnasieteaterförening i Sundsvall. Och jag tyckte det var väldigt roligt då att hålla på med teater, men det var så långt bort i liksom, ja. Jag hade ingen kontakt överhuvudtaget med teater annars. Så jag skulle in i någon traditionell bana där. Men sen sökte du i alla fall scenskolan? Ja, det gjorde jag. Vad fick det att göra det dessutom då?
Ja, det var väl olika saker. Men nej, jag tog mitt förnuft till fånga där. Jag insåg väl att jag inte var inne på riktigt rätt bana. Utan, och det där var, hade varit så lustfyllt också. Så. Men du var rätt envis, för du gav ju inte upp. Alltså, man kan inte alltid klara allting på första försöket. Var det nej. Utan nej, du testade några gånger. Fjärde gången kom jag in. Men det var under en ettårsperiod som jag gjorde detta. Mm. Men sen har ju, om man tittar tillbaka på din karriär, så har du fått göra massor med olika roller, bland annat då Jägarna. Och vad till exempel Jägarna betytt för dig, som den rollen du gjorde där? Ja, vad har den betytt? Jag vet inte. Men det var ju fantastiskt äventyr att få vara med och spela in den. Och jo, det har väl betytt en hel del, det tror jag. Vad betyder det för som skådespelare då? För nu är det ju på en musikal, alltså en operan, alltså det är med musikalgenren. Och så har du ju komedi och du gör Jägarna, som jag tyckte du var rätt läskig. Att du får göra så många olika typer av roller och scener, om man säger så. Mm. Vad betyder det för yrket och för dig? Ja, det är väl väldigt roligt tycker jag, att jag får göra det. Finns det någon utmaning som du känner, alltså just som det här till exempel med musikal, känner du inte att du liksom så här utmanas lite extra? Jo, det är det, men man känner ju också sina begränsningar. Jag är ju ingen musikalartist på det viset. Jag är ju mera klassisk skådespelare, så att jag kan ju sjunga lite grann, men jag sjunger ju inte som de gör och så där. Men det är väl också det som är lite grann det härliga med det. Mm. Att man tar in skådespeleriet i... Jo, visst. Men har du framöver, hur ser det ut? Hur länge spelar ni nu? Ja, vi spelar fram till Lucia. Mm. Men sen ska jag börja och repetera på Stockholms stadsteater här om 3 veckor. En någonting helt annat. En Schillerpjäs. Du ser, det går från det ena till det andra. Mm. Ja. Ja, vad härligt. Visst. Och så är du här. Det tycker vi är otroligt härligt. Jag vill jättegärna att du stannar kvar och käkar lite middag. Vill du stanna kvar? Ja. Kanske kan få steppa med hela gänget om du är... Thomas, du kanske kan ta lite stepp lite sen.